Vad fan, Dogge? Ja, ah, du vet, du måste jobba extra, det är juletider. Vet ju det. Ja, ah, schyssta grejer, är det till dig eller? Ja, julklapp. Julklapp, all right. Du vet ju om du handlar lokalt och klappar för Norrköping, gör du det eller? Ja. Är du säker? Alltid gjort. Men då är det så, om man handlar lokalt så får man också en sån här julgran på köpet. Ja, tack. Varsågod. God jul! Ja, det gick bra.